Välkomna till Think and Drink, kanalen med onödigt vetande om drinkar. Då var det dags för Take 2 av Last Word. Normalt försöker jag ju ta ut svängarna rejält när jag prövar egna recept för någon av IBA-drinkarna. Men den här gången är min förändring av originalreceptet mer av en nödvändighet. För det råder brist i världen på en av ingredienserna. Det är chartreusen som, när jag spelar in det här, är en bristvara över hela världen. Chartreuse är en örtlikör som tillverkas av 130 olika örter och växter som man lakar ur i alkohol i 8 timmar. Som då får en mycket karaktäristisk färg. Så pass unik att den fått en egen färg uppkallad efter sig. Likörens recept är en väl bevarad affärshemlighet som vid varje tillfälle bara 2, somliga säger 3, munkar känner till. Det är munkar ur Kathusanorden som tillverkar likören. Och här är något att arkivera under extra onödigt vetande. I Norden har det bara funnits ett Kathusankloster. Det existerade mellan 1493 och 1526 när Gustav Vasa stängde det. Klostret hette Pax Mariae, eller på svenska Marias fred. Så staden som växte upp runt klostret kommer att kallas Mariefred. Att receptet är hemligt betyder att man öppnar upp för falska kopior och dåliga efterapningar. Men det triggar också en nyfikenhet och en vilja att försöka lista ut vilka örter som används. John Tellman till exempel räknar upp några av ingredienserna han identifierat i sin bok The Practical Hotel Steward från 1900. Han når ju inte upp till 130 stycken ingredienser precis. Men här finner vi kanel, muskot, citronmeliss, mynta, timjan, angelikarot och malört. Plus några för mig helt okända växter. Isop, ja det är visst en kryddväxt. Balsamblad och slottegubbe. Jag hade gissat att till och med Carl von Linné skulle klä sig i huvudet här. Men min mamma hade inga problem med några av de här ingredienserna så jag får skylla på min dåliga allmänbildning. Bevist, fälligt, Tommy. Men tillbaka till angelikarot som är roten till örten kvanne och innehåller eteriska oljor och fler än 20 olika bitterämnen och är nog ansvarig för likörens unika smak. Jag tror och gissar, helt utan några egentliga bevis, att munkarna även använder örtens stjälkar och blad. För om man skördar växten innan midsommar innehåller den nämligen ganska mycket socker. Kvanne odlades på 1100- och 1200-talet som en medicinalväxt och det förs tillbaka till munkarna och chartreuse. Redan 1084 flyttade religiösa tyskar ut till öknen i Chartreuse i Frankrike för ett munkliv i bön och kontemplation. 1257 öppnar Kathusanmunkarna ett kloster. Eller kanske jag ska börja använda det franska ordet för Kathusanmunkarna, Les Chartreux. Ja, de är döpta efter platsen. Pharmakopé var ett intresse som munkarna och nunnorna vid den här tiden odlade. Därför hittar vi diverse medicinalväxter i deras trädgårdar. Växter och örter som munkarna behövde för att utveckla olika ungdomsessenser eller livets vatten. Och det vi. Värt att nämna här är att munkarna samarbetade med 2 coola grabbar. Arnaud de Villeneuve och Raymond Lulé. Dessa 2 gick till historien som uppfinnare av en ny medicin. De destillerade vin. Konjak. Nästa datum på vägen till likören i fråga, 1605, då fick Kathusanmunkarna i Paris ett dokument, eller ett manuskript, av okänt ursprung med instruktioner och ingredienser för att skapa ett livselixir, en dryck för en lång livslängd. 1737 fick huvudmunken, som han absolut inte kallades då eller nu, chefen. Han fick manuskriptet överfört från Paris till klostret i Grand Chartreuse. Väl i klostret satte munkarna igång att skapa det där livselixiret. Och 1755, då var det arvtagaren till de nu döda munkarna som fick manuskriptet ursprungligen klara. Man hade nu en formel som gav elixiret en röd färg. Det var också nu man beslutade att receptet och processen skulle vara hemligt. 1762, ja då tar arvtagaren till den ursprungliga arvtagaren tag i att förbättra metoden. Och 2 år senare, 1764, dokumenteras den nu lite gröna drycken med sin skarpa smak i ett 7-sidigt dokument.
med den nästan självklara titeln Sammansättning av chartreuse-elixiret. Och vi har fått ett födelsedatum för grön chartreuse. Så hur var det då med bristen på likören? Det beror på att munkarna 2019 beslöt att begränsa tillverkningen av likören till 1,6 miljoner flaskor per år. Under covid 2020, när efterfrågan ökade till det dubbla, på grund av att vi hemmabartenders var sugna på att skaka Last Word, Naked and Famous och så vidare, hade man behövt bygga en extra källare för att klara lagringen av den ökade produktionen. Men istället höll man fast vid produktionen av 1,6 miljoner flaskor per år med hänvisning till miljöskäl. Det var för att förhindra den miljöpåverkan en uppskalning av produktionen skulle innebära. Men också för att ge de 2 munkarna som kan receptet ro att faktiskt ägna sig åt sitt munkande med fokus på sina löften om bön och ensamhet. De flaskor som faktiskt produceras köps snabbt upp av barer, restauranger och hotell, så vi hemmablandare kommer sannolikt att uppleva den begränsade tillgången under en överskådlig framtid. Och det ska sägas att 1,6 miljoner flaskorna gäller alla typer av chartreuse. Den gröna, som historien jag hittills har berättat handlat om, har en lilla syster gul chartreuse. Men det finns också några specialvarianter. Jag vill speciellt nämna en, chartreuse VEP. Det här är en likör med mycket lång lagringstid på ekfat som finns i både grön och gul variant. VEP står för, här behöver jag en stuntröst. Vieillissement exceptionnellement prolongé. Men det finns fler varianter. Mitt mål nu är att hitta alternativ till både den gröna och den gula i olika cocktails. Det blir inte lätt, det är jag redan mycket medveten om. Både den gröna och gula har ju en distinkt smak som särskiljer dem från de flesta andra likörer. I den gröna tycker jag det många örterna är det mest framträdande, men även smakerna av citrus lime ligger i framkanten. Och man missar inte heller att den är på 55%. Alkoholen är inte lika framträdande i den gula med sina 40%. Och här dyker toner av saffran och honung och lakrits också upp. Båda är söta, vi snackar ju likörer här. Men med mer sötma i den gula. Men nu gällde det alternativ till den gröna i en Last Word. En, enligt mig, fullpoängare till drink. Valet föll på Luxardo del Santo. Det här är ingen egen upptäckt utan det var reklam för Luxardo som fick mig på spåret. En provsmakning genom att dricka dem rent direkt efter varandra ger mig lite hopp faktiskt. Luxardon har mindre alkoholstyrka, 40%, och det känns. Men de många örterna finns där. Men också mint och lakrits, och där lurar minsann lite vanilj också tror jag. Jag blandar och smakar. Ja, det här är bra. Jag gjorde rätt som drog ner på limen lite och tillsatte saltlösningar för att balansera det hela. Vill ju inte ha den här för söt. Den är ju inte helt lik en Last Word på chartreuse, men det hade jag inte trott heller. Men det är tillräckligt likt för att jag tycker jag kan kalla det här för en Last Word. Betyget blir även här 6 av 6. Det betyder ju en toppdrink som egentligen inte borde gå att göra bättre. Men nästa gång tror jag att jag ska öka mängden gin lite för att kanske närma mig originalet ytterligare. Sen måste jag ju fortsätta att leta efter andra örtlikörer att testa också. Men det blir i andra framtida avsnitt. Nu är jag nöjd och säger skål och mixa lugnt.